Resurrection, inte vet jag. Hade han inte sin storstadstid någon gång på typ 80-talet? En finsk typ artist? Robert Redfords finska alter ego. Mm. Han är musiker. Från 80-talet, 90-talet. That's about what... Han har en jättestor hit. Nu kommer jag inte vad den heter ens. Resu Redford är en finsk slager- och dansbandsartist. Han slog igenom på 80-talet med popgruppen Bogart Company, som var ett av de största inhemska banden under den tiden. Bogart Company hade hittat som Come On, Princess och All the Best Girls. Sammanlagt gav Bogart Company ut skapliga sex album. Suomesta, ettekä päinvastoin peittää sitä. Ei sitä tarvii peittää enää. Kiitos Keke Rusperin. Ja Nykänen. Nykäsen. Nykäsi tarvitaan. I början av 90-talet började Resu göra solokarriär. Hans karriär nådde sin höjdpunkt under mitten av 90-talet, då han hade hittat som Kuka on se oikea och Kuusi kuuta ja Saturnuksen renkaat. Resu har också översatt och gjort egna versioner av engelskspråkiga låtar som under sin tid blev helt sjukt pop. Bland de här finns Älä med, som alltså är Without You, som bland andra Mariah Carey sjöng, och Kato mitä sä teit, ursprungligen Against All Odds av Phil Collins. Hey, älä me. Under 2000-talet har Resu inte helt lyckats upprätthålla den kärnstatus han hade på 80- och 90-talet, men han fortsätter ändå ge ut skivor med några års mellanrum. Dessutom turnerar han land och rike runt, ofta tillsammans med en annan 90-talsikon, nämligen Jussi Rainio, som var hälften av Neon Kakkonen. Nästa spelning har de 26.4. i Kuopio på Ilona. Kvällstidningarna har inte kunnat skriva så mycket skvallar om Resu längs med åren. Han verkar vara en av de finska artister som beter sig bra och lever ett ganska lugnt och stillsamt liv. Resu är en korni aloitus, mutta kaikki sukututkimukset on hirveän muodissa. Resu Redford ja Robert Redford. Olikin korni aloitus. Från de senaste åren hittar man korta artiklar om hur Resu tog med sin fru i sitt lag i kuorosota och att den papegoja bajsade på hans axel på 80-talet. Turkulainen Resu Redford. Hyvä Resu! Det finns en jätterolig detalj om Resu Redford som är skoj att minnas. Efter att de slutade med Bogart Company grundade Resu och några andra bandmedlemmar en grupp som hette Boozing Bang and Dance Crew. De gav ut en skiva som hette Kiss My Ass under skivmärke Kiss. Det var den enda skivan som det skivmärke någonsin gav ut.